den här matchen som har varit upphåsat såklart och stora förhoppningar och förväntningar från supporten. Hur vill du analysera era match? Ja, det är väl en bra superettamatch i första halvlek. Bra tempo, mycket intensitet. Andra halvlek så är det, när det blir en utvisning så har vi hyfsat tempo, men vi har inte den här kombinationsspelet, kreativiteten är inte där. Så det blir ju att vi får skapa chanser på att skapa tryck istället, och samtidigt så har vi ju tillräckligt mycket chanser för att vinna den här matchen. Har vi undrat lite grann hur ni inte kan göra det med tanke på alla möjligheter? Ja, jag tror du har varit med så länge också så du vet att det så här sker det i fotboll. Ja, vi ska ju samtidigt berömma Ljungskile som står emot er press och ert tryck. Vad var ändå order till dina spelare under pausen här i pausnacket? Ja, det var ju att när man har en utvisad och motståndare spelar 4-4-1 så gäller det att vända spel och komma med överlappningar på kanterna. Och vi kommer ju till inlägg, men vi har fått den riktiga kvaliteten på dem. Om du vill plussa, och vad vill du plussa i spelet hos ditt lag, trots att det bara då blir det en poäng? Ja, alltså, ja, det är ju tempot som var. Passningsspelet är inte tillräckligt bra. Vi har tappat bort lite av den här kombinationsspelet som vi var bäst i serien på. Det är vi inte för tillfället. Så att det är väl det som vi behöver förbättra. Men samtidigt så det är en helhet. Det har inte med individuella spelare att göra. Fotbollsmatch, det är en helhet. Är du väldigt besviken över de här tappade poängerna? Nej, det kan jag inte. Alltså, man går ju för seger, men du måste ju vara så resultatmedveten så du vet hur fotboll fungerar. Är du resultatfixerad så skulle du vara jättebesviken, men då förlorar du matcherna 3 gånger antagligen. Känns det som att det blir starkare och starkare för varje omgång som går på något sätt? Känner du så? Alltså, varje match har ju ett speciellt liv. Och det finns ju inte en enda match som är lik den andra, och med tanke på att vi spelar så mycket olika underlag som gräs och konstgräs så blir det helt olika, så att utvecklingen går snabbare på konstgräset för vår del. Vi är bättre på konstgräs än vad vi är på gräs, även om vi leder bortatabellen så är vi inte nöjda rent spelmässigt med våra bortamatcher. Tack så mycket, Nanne. Ja, tack.